Äntligen, som vi har väntat. Nu är det dags för flytande båtmässor igen. Ja, underbart. Det är den 26 till den 28 augusti som det smäller. Och det är Marstrand som det smäller på. Och det är Orust. Just det. Och på Orust så är det bara segelbåtar. Och vi kommer göra ett separat inslag om Orust Sailboat Show och öppna varv. Ja. Men nu ska vi snacka om Marstrand Motorboat Show. Ja, de händer ju samtidigt helt enkelt. Men innan vi går in på alla heta modeller av alla möjliga slag, så ska vi snacka med båtbranschens vd och nestor Mats Eriksson. Och vi ska fråga honom, hur står det till i motorbåtsbranschen? Och hur är det i motorbåts-Sverige nu egentligen? Får man tag i delar eller är det brist? Jag skulle säga att vi är tillbaka i balans igen. Det vill säga att båtmotorer har börjat komma in på lagret igen. Det har faktiskt skett under hela våren, sakta men säkert. Så att nu kan man nog få tag på både sin drömbåt och sin drömmotor också, om man vill ha en skön höst på sjön. Så att det är lite mer balans nu, vilket är härligt. Vi är glada att kunna sälja igen och framförallt leverera. Många som har velat ha båt de här sista två pandemiåren. Och alla fick inte båt inför förra säsongen. Dels var en extrem efterfrågan som kanske har lugnat ner sig lite grann just nu. Men framförallt så var det ju då jätteproblem med leveranser. Men det börjar lösa sig. Så att det är hopp om livet nu igen. Ja, vad härligt. Vi ska ju prata om båtmässan här. Men jag vill ändå flika in om bäggbåtar. Det kommer ju lite bäggbåtar till mässan också. Så det är väl relevant. Vi gjorde en artikel tidigare i år där vi pratade med några säljare i Stockholmstrakten som sa att nu börjar de här superhöga pandemipriserna komma ner på normala nivåer. Men så fanns det annan statistik och andra artiklar från Aftonbladet till exempel som pratade om att Blocket och några andra handlare sa att nej, men priserna stiger fortfarande. Hur är det nu på bäggfronten enligt dig? Det där var en ganska målande beskrivning. Det går lite upp och lite ner beroende på väder skulle jag vilja säga. Blir det fint väder, ja då går båtarna ganska snabbt. Det är väldigt spontana köp och då blir det naturligtvis inte så att man prutar, utan då är man glad att man kan få tag på en båt överhuvudtaget mitt i säsong. Det är också så att mer kända varumärken, inte allt för gamla motorer och allt för gamla båtar, de går fortsatt till väldigt bra priser, medan som förra året till exempel, ja då gick i gamla 70-80-talsbåtar nästan på budgivning. Det hände faktiskt att det var så. Och det har väl lugnat ner sig, det vill säga att de priserna är inte lika höga på gamla båtar. Men lite nyare båtar, max 10-15 år gamla, då är det fortfarande en ganska hög prisbild. Mm. Du, sen en annan fråga på det här, liksom med inflationen som är nu. Har den och kommer den att slå igenom på nybåtspriserna? Ja, det är klart att det gör med ökade råvarupriser och så vidare. Så att inför nästa säsong kan det ju naturligtvis bli en del prishöjningar. Konstigt vore annars, det blir ju precis alla andra branscher runt omkring oss också. Hur mycket det slår och på vilka typer av båtar och så vidare, det är däremot lite osäkert. Och det är ju mycket så att importören kan ju ha varit lite om sig och kring sig och beställt hem båtar inför nästa säsong redan under våren nu, eller åtminstone nu under sommaren, just för att säkra upp prisbilden. Så det är väldigt osäkert hur det kommer att slå, men det är inga jättehöjningar som gör att man kanske skulle bli avskräckt för båtlivet. Snarare så att man kanske ska vara ute lite mer i god tid än vad man hade tänkt sig från början då. Ja, men det är härligt. Och då är man verkligen ute i god tid om man besöker mässan i Marstrand. Ja, precis. Passa på innan eventuella prisökningar. Men Mats, vad säger du? I övrigt, varför ska man besöka Marstrand Motorboat Show? Det är en helt fantastisk plats ute på Marstrandsön. Vi kommer att ha drygt 100 olika motorbåtar med oss. Och det fina är ju att allt som har med motorbåt, motorbåtsliv, vattensporter och så vidare, allt är ju samlat på en och samma plats då. Så det är ett fantastiskt tillfälle att känna alla varumärkena på pulsen och deras leverantörer och återförsäljare och importörer också för den delen. Så vill man titta på motorbåt, då ska man åka dit, för där finns allting samlat på en och samma plats. Och platsen råkar vara helt underbar, nämligen Marstrand. Ja, det är det ju verkligen. Det finns ju allting där. Restauranger, man kommer dit med familjen och alla är inte jätteintresserade av att kolla på den här senaste radan. Så kan ju man gå upp till fästningen till exempel. Mm. Titta i Lasse-Majas cell. Du Mats, nu under sommaren, bränslepriserna har ju varit skyhöga. Och ni har ju varit aktiva och varit ute med någonting som ni kallar för eco-driving. Jo, det är någonting som vi egentligen har jobbat med i många år, men
men det blir ju väldigt aktuellt nu förstås. Det är hur man kör sin båt mer bränslesnålt. De flesta båtar, i alla fall motorbåtar då, är så kallade planande båtar. Så fort man har kommit upp över planingströskeln så kan man sakta av ganska mycket. Det är inte många som tänker på det. Utan man saktar av igen så att man håller sig ovanför den här planingströskeln och trimmar upp motorn så att båten går lite lättare i fören. Och det här är ju inte bara bra för plånboken utan det är bra för miljön också, för det spar väldigt mycket bränsle. Så det blir ju extra incitament naturligtvis nu när bränslepriserna är höga. För vi hör ju från kunder att man vill ju fortsätta vara på sjön men kanske tycker att det är lite dyrare än vanligt just nu. Och det här är vårt lilla bidrag till att hjälpa till. Både lätta för plånboken och lätta för miljöfrågorna också såklart. Det är klart att man ska tänka på ecodriving. Det är ju enklare än någonsin också att liksom få kvitto via sina instrument sådär, på att man kör ekonomiskt. Ja, verkligen. Och Mats, vi kommer ju definitivt att komma till mässan. Absolut. Ni är så välkomna och hela Sverige är välkomna. Det ställs ut 100 båtar på Marstrand Motorboat Show och vi ska nu göra lite olika listor så att ni får veta vad vi tycker och placera båtarna i fack. Ja. Det var med smaken som baken, men här kommer några av de som vi tycker då inledningsvis är de stekigaste båtarna. Just det, och på den listan så är ju förstås Vindu med och de har sin 44 fots Black Hawk som är byggd som en tänderbåt till så här riktiga ryska lyxkryssare. Ryska behöver de ligga. Nej, det är de förmodligen inte, men de ägdes tidigare av ryssar, nu ägs de av någon annan. Men bort, glöm det där. Vi ska inte gå åt det där Putin-hållet. Nej. Och många tror ju att Vind är en norsk båt, men det är det ju inte. Nej, den byggs åtminstone i Västervik. Och jag menar, visst, man behöver inte ha någon stor bräkig lyxjakt för att bara åka runt i den här. Den duger ju gott som den är i egen hög person. Mm. Alltså det är ju stora ruffpartier, det är jättestora solytor. Mm. Det är som det bästa man kan tänka sig av en bobåt och en centerkonsolbåt. Ja. Titta på amerikanska båtar så är det bara centerkonsol överallt. Det här tycker jag är en bra mix. Ja, sen en annan stor grej med Vindvarvet att de bygger i så liksom exklusiva material och man kan göra så många tillval vad det gäller skråfärger, vad det gäller textil, vad det gäller trä och så vidare. Ja, den är riktigt superstekig skulle jag säga. Helt onödig men ändå lite härlig. Ja, och om vi liksom vi fortsätter här stekvärlden så måste man också ta Coremate. Ja. Alltså, de har ju sin hemvist på Marstrand, vilket är lite roligt. Den svenska västkust återförsäljaren finns där och vi har varit där och kört den här T28. Mm. Den är ju ett smycke alltså. Det är det som är så bra med den här båten, att den ska oftast ligga still. Mm. För när man kör med den så går den så in i hoppsan så att man blir fullständigt livrädd. Ja. Men det är det som är bra med stekiga båtar. Alltså, det är det som är så måttet på stekig båt. Det är att den ska liksom funka lika bra vid bryggan som när man kör. Ja. Alltså, att man ska vilja gå och slänga blicken runt över axeln sådär. Det vill man på den här. Ja, precis. Den gör sig väldigt fin vid bryggan, precis som andra sådana här smycken. Det är dyrt att köra den också. Precis. Ja. Apropå dyrt att köra så har vi Nimbus T11. Det är ju en stor båt alltså. Ja. I våra mått mätt. Den är 11 meter lång. Ja. Den har liksom två motorer. Man kanske kan få ännu fler motorer. Ja, det kan man säkert. Den här är ju inte alls lika körorienterad som Coremate. Det här är ju, som jag skulle säga på det, en badbåt. Mm. En väldigt stor badbåt med möjlighet till övernattning. Ja, precis. Man kan säga att man har kommit ner i stekighetens undervegetation. Ja. Eller? Nej, jag vet inte. Alltså, tänk dig då, om man har en badbåt som är 11 meter lång, då är det steket i sig. Ja. Alltså, om man har en jättestor 11 meter lång bobåt som ska rymma allt, Musse Pig, så är det inte det så steket. Nej. Det är det som är grejen. Okej. Okay. Ja. Ja, men den ska i alla fall vara med på steklistan. Ja, definitivt. Ja, bra. En annan stekare som är liksom en trotjänare på stekarlistan är ju Delta. Mm. Eller framförallt deras 33 Open som du en gång testade. I linnekostym. Precis, klädsamt i hatt och linnekostym. Jag tyckte det var fint. Delta har ju sin stil. Alltså. De har sin mockarat, de har sina kromade grejer och de har sin väldigt väl utvalda klädsel. Ja, och så den här höga stäven och den låga akten. Ja, de har sin stil. Den ska backas in. Ja, det får man verkligen ge dem. Nog om det. Där var steklistan över. Nu går vi över till nästa lista.
Båtmässans största båtar. Vi var ju på stekbåtar, men nu kommer det stora stekbåtar, i alla fall jättestora båtar. Alltså de behöver inte vara stekiga bara för att de är stora. Nej, en pråm, men vi behöver inte vara så stekig. Precis. Men ändå så här, Targa 46. Och ja. Om man tycker att det är lite så där, det är för glänsigt, glansigt och lite så där uppmärksamhets törstande att dyka upp med någon sorts stor flybridge-båt eller någon sån där som ser ut som en sportig båt med så här svepande linjer. Då tar man en Targa istället. The modest man drives a Targa, eller? Ja, precis. Ja. Det tycker jag. Ja. Och ska man välja då, om man har... Det är inte så modest liksom, den kostar rätt många miljoner. Nej, den här båten. Det fattar inte folk. Nej, men de som fattar det fattar ju de att fattar, här är, och det är, det som är jätteknös som kommer. De som inte fattar, de tycker ju att allt stort och vräkigt bara är härligt. Ja. Det här är lite mera stil på det. Ja, jo, men det är sobert. Den är välbyggd ifrån finska Österbotten. Ja, det är inte så ängsligt heller, utan här har sett precis likadan ut i olika storlekar i alla år. Med jättelika Volvo Penta IPS-drev. Ja, men nu vill jag gå över till nästa båt. Det här är en riktig pärla. Det är en Fleming 65. Det finns de här klassiska Grand Banks. Och de är ju ganska snygga. Men det här, det är pappslöjd jämfört med vad Fleming är. Nu kommer du på folk emot dig. Ja, ja, det är möjligt. Men jag står för det här. Ja, alltså, det är så snyggt. Det är så liksom välgjort, välputsat. Här har vi också det som liksom... tryck lite på det jag menade. Det här är alltså den utan konkurrens dyraste båten på mässan. Den kostar hutlöst mycket pengar. Ja. Alltså du får ett stort vräkigt hus på liksom Lidingö eller Marstrand. Ja, inte där jag bor kanske. För samma pengar. Ja, det är sjukt. Och sen så behåller de också sin stil. Här är det inte ängsligt. Den har ju sett likadan ut i formerna också alltid. Mm. Den här är ju gjord för att korsa oceaner. Ja, jag visste. Jag vet inte vad den har för range, men det är flera tusen nautiska mil. Alltså, åka över Atlanten är ju inga bekymmer. Ja. Ja, men du, det finns en annan också. Så en turkisk byggd båt som heter Sirena. Ja. Och Turkiet är ju liksom aktuellt i våra dagar. Och man tycker att deras politiska system är ju lite blaha blaha. Men deras båtbyggartraditioner och kvaliteten på de varven är ju fantastiska. Ja, Sirena sticker ju ut här med design. Om man säger att Fleming har en viss stil, så har ju Sirena också det. Smaken är som baken. Mm. Vi har testat den här båten och den kan man gå in och titta på. Får man se vad vi tycker och när vi har känt och klämt ordentligt. Men om man gillar stora båtar så måste man kika på Sirena. Ja, absolut. Det är superintressant. En världsnyhet ifrån det legendariska segelbåtsvarvet i Hammerslöv i Danmark. Yeah. Det är X-Jot. De har lanserade för ett tag sedan en motorbåt som heter X-Power. Mm, en 33-fotare som är någonting utöver det vanliga, vill jag verkligen påpeka. Alltså om man går ner i detaljerna på den här båten direkt så fastnar man. De har lackade trädetaljer, de har liksom brons beslag här och var. Det här ser man inte på gemene motorbåt. Nej, men den är intressant på många sätt. Just det också att det är, liksom, den kommer från ett segelbåtsvarv som har väldigt mycket segelbåtstänk och kvalitet i sin bygg liksom struktur produktion, eller produktion. Verkligen. Och sen så liksom har de gift sig lite med den här danska designen. Att, ja, på något sätt så känner jag lite grann en arvtagare till Coronet. Mm, den danska... Ja, det är liksom som att gå in i en Pan Am lounge på 60-talet. Ja, kanske det. Men vi har ju faktiskt känt och klämt på den här båten som ni hör. Det kan man se mer om i en test som jag har gjort. Och den båten hade en Janmar diesel inombordare på 370 hästar. Mm. Men världsnyheten ligger i nu att den kommer med utombordare. Ja. Den kan få oss med en eller två. Ja, och väljer man två så kan man få två stycken 300 hästare. Mm. Och det ska skicka upp den här klassiken som det nog kommer att bli framöver i 47 knop, och det är ganska maffigt jämfört med den som vi körde, så då blir den här liksom glidarbåten plötsligt en prestandamaskin. Ja, precis, men jag personligen skulle ju kunna tänka mig att bara en motor, och jag tror att den kommer ha väldigt bra prestanda med den också. Mm. För det är ju ett ganska lättdrivet skrov trots att det är en så stor och tung båt. Ja, man har ju satsat på Pitstep, den svenska skrovtekniken som liksom ser ut som ett gäng pilar under båten som liksom lyfter båten på ett helt annat sätt än vanliga traditionella skrov.
Och det här gör att man får bort slammer och man får bort onödigt spray från vattnet. Sprayet hamnar långt bak. Båten går alltså tystare och mjukare med det här. Mm. Och någonting annat som är intressant med den här båten, det är liksom layoutmässigt hur man har utformat sittbrunnen och umgängesytorna. Ja, även här andas det lite segelbåt tycker jag. De har ju briljerat i att få in många mysiga sittplatser. Mm. Men även under de här sittplatserna så är det intressant, för där finns det mycket stuv. Ja, verkligen. Djupa faktiskt. Ja, alltså ni ska öppna, när ni går ombord på båten ska ni öppna de här luckorna och ska ni liksom extra titta på installationerna. Mm. Hur snyggt det är gjort. Och där är det liksom, det kommer ifrån den här segelbåtstraditionen och då måste det vara ordentligt. Ja, titta på vårt test där vi tycker och tänker rätt mycket kring det här, men framförallt, åk till Marstrand och se den live. Ja, men innan vi avslutar här så vill jag bara påpeka också, när ni åker dit så tänk på de här detaljerna, som när man öppnar luckorna, då trycker man på en knapp och så går det som en sån mekanisk mojäng, så då öppnas luckan där. Supersmart. Jag frågar dig Gustav och även ni tittare, har ni funderat på eran tilläggningsplats någon gång? Och om man inte kunde liksom hitta lite smarta lösningar? Ja, jag har funderat i alla fall väldigt mycket på det här och jag kan tycka att Y-bommar, det är ganska ineffektivt platsmässigt. Och sen så är det ju det abret med att man ska bottenmala sin båt, man ska liksom hålla efter den så att den inte blir smutsig. Och ja, det är, man ska oroa sig för massa saker när båten ligger i vattnet. Det är mycket bättre att skicka upp båten ovanför vattnet. Ja, men då finns det någonting som heter Versa Dock. Och det är en engelsk produkt. Alltså jag blir ju himla inspirerad när jag tittar på det här, för det här är så himla klurigt. Det är alltså ett modulbaserat liksom Lego-system där man kan bygga upp en struktur som passar just sin båt. Mm. Alltså efter storlek och efter behov. Till exempel så, alltså man kan ju köra upp båten rätt upp på de här pontonerna. Man kan ha inga rullar, eller har man rullar så det ska gå olika smidigt. Man kan ha en vev så man vevar upp och ner båten. Man kan ha liksom några legoblock så att det blir som en trappa så att man bekvämt går av båten när man kört upp på den. Precis, och man kan också ha såna här den här lösningen om man har en segelbåt, vilket är rätt maffigt. För om man är extra kanske sugen på att ha bra bottenfinish och inte ligga och skrubba botten hela tiden för att få bra prestanda. Ja, de har också en produkt som heter Sail Drive. Just det. Sail Drive. Men i alla fall, det här Versadock, den har ju också den vanliga Versadock. Versadock. Versadock, såklart. Versatil kanske. Ja, whatever. Versadock har ju med det här systemet, de klarar av båtar på upp till 2 ton har de flytkraft till. Just det, de kan ju bygga ihop hela bryggsystem. Ja, just. Det är himla klurigt. Jag har ju sett det här på America's Cup, så det är väldigt smidigt att ta upp och ner. Mm. Men jag tänker mig personligen skulle jag vilja ha någon sorts liksom, det här vill man ju ha hela tiden. Jag skulle vilja ha min båt i alltid på vintern, men det är jobbigt när båtskrället fryser fast. Det har ju ni sett när jag har följt handen tidigare. Här har man ju lindrat den problematiken. Mm. Ja, också det här problemet med beväxtning. Ja, så man slipper få snäckor och beväxtning på båten. Och det är ju superbra på västkusten, men det är också bra på ostkusten och Mälaren där man inte får ha giftfärger. Då måste man liksom polera botten, eller så har man ett sånt här system. Men tänk dig att du kör upp båten, då är den ju fri från nötning av tampar eller skrovet suger ju inte heller vatten, vilket många gamla båtar gör. Och man slipper ju slippa fundera på att båten kanske kommer sjunka. Mm. Alltså till och med nya båtar sjunker. De ligger med aktern in mot en blåsig fjärd och sen så täpps de där självlänsarna igen och så sjunker båtarna. Alltså, ja, det är inget roligt. Det finns många dykarfirmer som kan vittna om det. Ja. Här kan man ju öppna dyvikan och tömma den. Ja. Behöver man inte oroa sig. Faktiskt. Man kanske liksom till och med är så att man behöver inte ta upp båten på varv. Ja, men de har testat den i Nordnorge, de har testat den på is och så vidare. Mm. Så att den är bra. Och den är också uppbyggd på ett system så att det finns en här balksystem under som stabiliserar och fördelar flytkraften så att den inte liksom sjunker ner i häcken om man har stor motor. Så att, ja. Och har man en riktigt stor båt, upp till 14-15 ton, då kan man köpa ett lyftsystem, ungefär som det du sa att man skulle kunna ha, alltså en sån här boatlift. Mm. Men det här är en annan variant där man kan köra in sin båt och man lyfter upp båten väldigt smidigt också. Ja, just det. Då är det luftkuddar som fylls med luft och så, supersmart. Ja, jag blir ju sugen. Det är habegär på det här faktiskt. Ja,
Bra. What is there not to like? Jag vet inte. De här produkterna kommer man kunna se på Marstrand. Det kommer bli superintressant. Och det är en svensk återförsäljare som heter SK Nautique Enterprise AB. Ja, det var ett långt och bra namn. Be er dit. Det blir en hel del ribb på Marstrand Motor Boat Show. Och varför ska man ha en ribb kan man undra? Man gillar att pumpa luft i pontonerna kanske. Ja, men alltså, jag måste säga att efter att vi har varit ute den här sommaren ganska mycket med Capellis ribbar så har jag fått upp ögonen igen för konceptet. Mm. Alltså jag börjar gilla ribb mer och mer. Det är ju det här med att man kan ha ett vasst skrov och den här otroliga stabiliteten i pontonerna. Ja visst, de har ju otroligt många bra fördelar ribbar. Verkligen, och de särskiljer sig ganska mycket. Det finns en hel del olika. Just Capelli är ju en... Alltså, det är äventyr, det går, mm, såklart, den är så stabil. Men de har ju också lite stil och finess och sådär. Och kostar på med inredning och stora solbäddar och stora badbryggor. Ja, men Capelli är ju en sol- och badbåt. Men också som du säger med de här eleganta detaljerna. De har flera modeller och ställer ut. Ja, men vi har också då Aqua Spirit. Det är ju ett ukrainskt varv. Alltså det är samma som bygger UMS aluminiumbåtar som vi har testat och faktiskt gillat. Men det måste ni titta på när vi testar dem. Och de har ju byggt båtar länge i Ukraina och är duktiga på aluminium. Och det här varvet ligger på västra delen av Ukraina, så den är inte så utsatt för kriget. Och aluminium har också väl etablerade Highfield som ställer ut också. De ställer ut några olika modeller om jag har förstått det rätt. De har ju blivit jättestora på alla såna här långseglarbåtar. Alla som bloggar eller vloggar om sina seglatser, de har ofta en Highfield. Ja, men Highfield är ett intressant varumärke och de har liksom byggt kvalitetsbåtar länge. Så det där är verkligen en båt som man ska spana in lite extra. Ja, det tycker jag. Och Rupert, det är ju samma variant där. De har ju glasfiber förvisso och de försöker ju sticka ut genom att göra allting lite snyggare. Lite mer sådär stilfullt. Ja, precis. Lite grann som en Geländerwagen sådär. Ja, exakt. Ja, men den håller sin robusta stil. Ingen snack om den saken, men det är inga nyheter där. Nyhet för oss däremot, Nordstar. Den här som de ställer ut heter Nordstar Orion 8. Ja, precis. Och den har jag ju testat. Och den måste jag säga tyckte jag bra om. Genomtänkt, bra designer. De har en väldigt liksom duktig skrovdesigner. Younger där med sina tvärgående steg. Det är liksom en snygg ribb i sportförpackning, kan man säga så? Ja, tycker jag. Men också det att den har ganska höga fribord för de kommer ner i båten lite grann. Så att den känns rätt trygg också. Så att kollar man på ribb så ska man ju definitivt kolla den där också. Jag tycker nu, eller jag gissar att det är så att Adam Younger, han gillar ju inte att det ligger ribbpontoner och daskar i vattnet. Han gillar ju liksom effektivitet och fart och att utnyttja de där hästkrafterna man har på häcken. Så att det skulle jag, då gissar jag att det är därför man hissar upp pontonerna. Annars så ligger man ju på stabilitet av dem. Ja. Det är lite olika koncept. Ja, men det är det. Och det ska man också vara medveten om när man köper och tittar på ribbar. Att det just är det. Att båtar som Rupet och Capelli. Ja, alltså de skiljer sig åt. Ja, Nostar och så vidare. Liksom. Det är båtar där det först med när man har last i skrovet som pontonerna går ner i vattnet. Alltså det är ett ypperligt tillfälle på båtmässan att hoppa runt i alla olika. Känna, klämma, titta, tänka. Alltså det är det man ska ha båtmässor till. Elbåtar är på frammarsch och är man intresserad av elbåtar ska man ju definitivt bege sig till mässan i Marstrand, för det finns ju flera schyssta nya elbåtar. Den som är först ut tycker jag är Strana. Det här är ju superintressant. Vi har testat den och det testet måste ni se, för det ska jag beskriva i detalj hur allting funkar. Och det handlar inte bara om båten, det handlar om systemet runt båten. Alltså tänk dig att ha en batteribåt som man kan använda den när den inte ligger i sjön till att till exempel värma upp sitt hus eller sälja dyr el och sånt där. Det är så himla kul. Men det som också är med den här båten och några andra som vi kommer prata med, att de smarta elbåtarna är också konstruerade för att vara så lättdrivna som möjligt. Precis. För då får man bäst prestanda och räckvidd. Ja, det här är ett annat båtkoncept än vad vi har sett tidigare. Alltså man måste vara lite nördig för att gå igång på det här, det kan jag väl erkänna. Men jag tycker det är superintressant. Och det är inte bara batteriet och det som är intressant. Det finns joystickstyrning som ni kan kolla på. Jag ska länka den här testen. Vad tycker du? Jo, det tycker jag absolut. Den här är värd att kolla på. En annan båt som är värd att kolla på, det är ju Islope. Ja, det är ju lite mer en klassisk
snipa. Mm. Och alltså vad det gäller snipor så tycker jag att man kan ju elektrifiera precis alla snipor. Man ska ju tuffa runt i 4-5 knoppar. Ja. Det ska vara tyst. Mm. Det är helt meningslöst att sitta och lyssna på dieselknapp. Absolut. Nej, men sniporna är ju från början byggda för att gå med elmotorer. Men det fanns ju inte det på 30-talet. Men det är ju fortfarande lättdrivna båtar så länge de håller sig in i sin skrovfart. Ja. Som deplacementbåtar. Och då krävs det ganska lite kraft för att den här båten ska kunna gå väldigt bra upp till 5-6 knop beroende på hur stor den är. Jag skulle säga 4-5 max. Ja, men ökar man längden så kan man öka farten också. Ja, islopp är lite ballt, men något annat då som är kanske inte riktigt lika lättdrivet, något som kräver väldigt stort batteri om man ska hålla farten uppe länge, det är ju håsade X-Shore Ilex 8000. Den ställs ut på mässan. Ja, och då har man ju en prestandabåt. Ja, vi hade ett drag race när vi testade den här båten med en fossilare. Och jag kan säga, den hänger med bra i början. Vridmomentet från elmotorn gör shit. Ja, precis. Ja, men det var en Nimbus vi försökte liksom, eller som vi knäckte i axet. Ja, en bit i alla fall. Ja, ni får titta på testet så ser ni där resultatet. Ja, men den här måste man spana in. Den är ju speciell på alla sätt och vis. Vad tycker du om designen? Den är ju väldigt, ja, men det tycker jag är bra med den här designen. Sen kan man tycka att den är bra. Jo, men det är bra. Den är väldigt tydligt att här kommer det en X-Shore. Många båttillverkare har inte fattat det här att jobba med design, utan då är det en båt och så har man smetat på loggan på vad den här båten heter. Istället för att lägga lite tid på att designa den här, så att ser man siluetten så vet man precis att det här är en X-Shore. Och det har de lyckats med. Det har de verkligen lyckats med. Nu går vi på nästa. Ja, det är Greenline. Ja, men ska man klassificera den som en elbåt, tycker du? Alltså i bilvärlden så tycker jag att hybrider, det är ju min personliga åsikt. Det kan man ju, det är liksom halvmesyrer är ju tråkigt generellt. Kan man inte bara ta ett beslut istället för att bygga både och, el eller något annat? Här har man ju ändå gjort en halvmesyr, men i båtvärlden tycker jag att det är befogat fortfarande. För att vill man ha räckvidd, då måste man i nuläget ha dieselmotorer. Det är inte rimligt att stoppa in enorma batteribankar i de här båtarna. Det funkar liksom inte. Nej. Men att köra långsamt på el med allt vad det ger av att slippa ljud, avgaser, vibrationer, allt det där slipper man då när man kan tuffa fram i 2-3 knop. Mm. Det ska man ge dem. Ja, det var mycket svada där, men jag måste säga att jag håller med dig. Att, och det är nog det vi också kommer se i elbåtar framöver, att det blir hybridlösningar. Ja, det var så det började i bilbranschen. Det är så det kommer bli i båtbranschen på de större modellerna. Det tror jag. På västkusten så är det ju snipa som gäller om man ska ha, liksom, hålla någon typ av status, är det inte så? Jo, så är det ju. Så det här är listan på de hetaste sniporna på Marstrand Motorboat Show. Ja, och det är ju så, är man intresserad av en snipa, då ska man ju mot Västra Götaland till, för där finns de och där tillverkas många av dem. Ja. Och jag tycker vi börjar med en riktig klassiker, och det är ju Kärringö-snipan. Det här är ju en uppsnyggad traditionell snipa. Ska man ha en snipa, då är det liksom, det är färden som är njutningen. Då tuffar man runt liksom i 4-5 knop. Jag tycker väldigt många borde tänka till på sitt båtägande. Så här, ska jag ha en hoppig, studsig styrpulpetare verkligen? Det är väl härligare att åka snipa? Ja. Är inte det? Ja, och då kan man titta på den här Kärringö-snipan. Och vill man titta på den så kan man ju titta på någonting som heter Tender Queen 23. Lite flashigare kanske. Jag hoppas att de erbjuder de här med el. Då är det inte samma... Alltså, det är inte effektivt, man ser dem gasa på och det flyttar på massa vatten. Man ska ju köra långsamt med de här båtarna. Annars är det... Ja, annars har man missat hela grejen. För det låter ju fruktansvärt mycket när man gasar på med de här. Man har drivsystem med axlar och propellrar och utanpåliggande roder och allt sånt där skräp liksom. Det är charmigt. Ja. Vill man köra fortare, då ska man titta på Nautus 750 som har funnits i ett gäng år, som jag tycker är en himla härlig design. Det här är elegant. Ja, det är verkligen. Ja, så här ska en båt se ut. Det är lite mer som en lite jiggaktigt liksom. Ja, råder inga tvivel om att det är seglare som står bakom den här båten med de slanka linjerna, den stora ratten och hela uppenbarelsen visar att det här kommer någon som vill färdas behagligt,
hyfsat snålt och med stil. Ja, och så kan man smälla in en elmotor i den här, övertygad om. Så. Det borde man kunna göra, men samtidigt är den gjord för att gå ganska fort. Mm. Alltså det är liksom 18 knop, 15-18 knop kan jag tänka mig. Så att, ja, det är ändå en, den kvalar inte under en snipa, men den kvalar liksom inte in i någon annan gren heller. Nej, det jag tycker den får vara i snipfacket ändå. Ja. Men du, E-Slope. Ja, det är ju en holländsk historia som också kan få oss med el, som vi sa i det kapitlet. Så den här är intressant, den ska man kika på. Den är kanske lite mildare prissatt än de svenska konkurrenterna. Marstrand Boat Shows hetaste hyttbåtar. Här kommer hela listan. Men jag måste bara säga det att en mässa utan hyttbåtar, det är lite grann som ett tivoli utan sockervadd. Eller vad säger du, Gustav? Säkert. Långsökt kanske. Vi drar igång med en udda fågel och en härlig sådan om man gillar lite annorlunda lösningar. Mm. Och att man vill ha många saker i en och samma förpackning. Men också om man är trött på den traditionella hyttbåten. Här har vi XO Defender 9. Ja, och, absolut. Och den har ju inte blivit sämre av att det har blivit större. Snarare bättre. Vi har ju testat den här båten och vi har testat lilla systern. Ja, sjuan. Den första som kom. Mm. Den hette ju också Defender och såg ut som en Land Rover som hade liksom preppat upp sig för att åka på någon typ av hike. Ja, ja, och det kan man göra med den här, hike. Ja, men det som är häftigare med den här, det är ju att den har en ruff och alla sköna designdetaljer. Ja, den blir inte så trång heller. Nej. Annars var det som att åka i en sån här, det ser ut som en sån här rallybil eller vad heter det, folkracebil. Man liksom inträngde i en bur. Ja, så det var liksom, är det en multitool som är hyttbåt, öppen båt och allt i ett, eller är det varken eller av något? Ja, det får ni avgöra själva. Gå och titta på den. En annan nyhet i båtvärlden är ju Kvarken. Kvarken. Quark. Vi har kört Kvarkens öppna version, eller den med T-top, så den testen kan ni se. Men vi har inte hunnit med att köra den här. Det här är premiär i Sverige i alla fall för Kvarken 27 Cabin. Så den lär ju vara en het kombatant i det här getingboet där du har liksom Axoparo, Dromeas och du har Saxdor nu som också är het. Ja, liksom. Alltså de växer upp som svampar i skogen, de här båtarna. Det kommer upp ett nytt märke för alla. Axopar liksom blev en sån jättesuccé och nu ska alla göra likadant. Ja, det är ju ganska tuffa former. Alltså, det här är inte den här sköna, slanka som ska följa liksom vågornas form och sådär. Det här är lyxiga former. Vi har också nämnda Saxdor 320 GTC. Så det blir ju superintressant att gå från den ena till den andra. Nu är det 32 fot mot 27, men Saxdor sticker ut. Alltså, de har ju också gjort saker och ting. Ja, man kan fälla ut de här skrovsidorna. Precis, exakt. Den har den här kanadensarstäven. Ja, på gott och ont. Men den är ju lite mjukare i sina former och har en väldigt väl tilltagen hytt. 28 fot, om man vill ha lite mindre men ändå mer traditionellt, då är en gammal favorit ändå för mig, tycker jag. Det är Sargo 28. Ja. Den är härlig alltså. Ja, det är en klassisk hyttbåt. Ja, man är trött på det här att det hela tiden ska vara så himla extremt och designat och sådär. Utan man vill ha någonting som håller måttet, man vill ha en inombordare, man vill ha stort, brett, rejält. Man vill ha liksom ordentlig kvalitet på och inredningsdetaljer och rostfritt, exakt, och så vidare. Man tittar på Sargo 28. Ja. Någonting helt annat är UMS. Ja. 800 Cabin har de, en relativt ny båt som heter. Och UMS är ju ett ukrainskt varv som bygger aluminiumbåtar. De hejar vi på. Det gör vi verkligen. Och det här är en ganska råbarkad aluminiumbåt får man säga. Vi har inte kört den än, men jag vet att de är duktiga på sin sak. Det vi nämnt, de har ju börjat bygga ribbar också. Vi har kört några av deras öppna båtar. Och det här är ju en uppstickare i en ganska intensiv fight mellan de svenska aluminiumbåtsmärkena. Ja, visst. Och det finns ju flera hyttbåtar i just aluminiumbåtsdelen, men vi väljer här nu att vi tar upp UMS. Ja. Sen kan man ju rabbla hur många som helst. Men vi går över till ett annat märke som också är en nykomling, och det är Dromeas. Ja, det är en turkisk båttillverkare som satsar järnet. Vi har kört just den här Dromeas 28 SUV, så det är ju i samma segment som de nämnda båtarna. Ja, verkligen. Men ändå har sin egna stil. Ja, det tycker man ska spana in. Ja, verkligen.
Dromea, det är någon grekisk gud som var duktig på att springa eller hoppa eller någonting. Mm. Ja, ni får fråga återförsäljaren av Dromea var namnet kommer ifrån. Men titta på vårt test. Och vi har ju egentligen bara krafsat lite grann på ytan, utan det finns ju så otroligt mycket mer att se på mässan. Ja, men vi har tillbehör, vi har motorer, vi har liksom massa olika saker, och inte minst restaurangerna. Åk till Marstrand Boat Show nu och kryp runt på alla de här olika modellerna. Titta på våra tester och se om ni håller med oss. För nu har man verkligen möjlighet att få klämma och känna. Mm. Är man riktigt sugen och snackar in sig, så kanske man kan få provköra någon kväll också. Ja, jag tänker mig. Absolut. Och sen finns det ju också bäggbåtsbrygger, så att man kan hitta liksom fynd där också. Mm. Men vi ses på Marstrand, och tack ska ni ha för att ni har tittat.